Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Vi kör lite Minecraft. Det har hänt lite sen sist. Jag har börjat bygga ut basen. Och jag har gjort det lite, ja, vad ska man säga, till en grotta typ. Lite snyggare grotta än bara en fyrkant. Jag har även varit och minat. Så jag har fått ihop i alla fall 18 diamanter. Börja även få ihop lite iron, silver, vad fan heter det? Järn heter det. En hel del redstone. Kol har jag också, det ligger mest i ugnarna. Det jag fixade även, det var obsidian. För idag så tänkte jag att vi skulle göra en Netherportal och ta oss dit, för att jag behöver lite quartz och sånt för nästa projekt som jag har tänkt. Men frågan är var jag ska sätta min Netherportal. Jag vet inte om jag ska sätta den inne eller här ute någonstans. Ge mig några minuter så kommer jag tillbaka när jag har bestämt och byggt upp portalen. Så, då var jag tillbaka. Fixade precis en... vad heter de? Flint and Steel. Sov precis och nyss var det... lite phantoms utanför. Och jag bestämde mig att sätta portalen här. Så vi hoppar in. Vi ser var vi tar vägen. To go deeper. Cobblestone. Vad fasiken har hamnat i någon annans bygge. Och gångar och vad det nu är. Var har jag hamnat? För cobble är ju... cobblestone är väl aldrig... Nej, jag tror att någon har varit här. Cobblestone är ju liksom aldrig i nether vanligt spånat väl. Jag kan ha fel. Som sagt, jag är ingen proffs på det här spelet. Men det känns som att man har varit här i alla fall. Det jag är ute efter i alla fall, det är lite quartz. Och det ser ut som att det är ganska utplockat om man säger så. Och varför är det wood här med? Frågan är om jag kommer när jag går tillbaka sen om jag hamnar någon helt annanstans. En ghast någonstans. Alltså jag kommer ju aldrig hitta tillbaka om jag springer runt här. Quartz. Lite risky att springa runt där, tänker jag. Jag letar lite och så hojtar jag till om jag hittar någonting. Så då var jag tillbaka och jag tror jag hittade det jag kom för. Som sagt, som var lite quartz. För det jag tänkte göra nu, det är en chicken farm. Vi börjar ju faktiskt få lite ont om mat. Så jag tänker mig en dispenser. En hopper vill jag gärna ha, eller eventuellt två. Vad är det jag saknar? Ja just det, jag måste ju göra kistor med såklart. Det underlättar ju. Hopper. Hopper. Observer block skulle jag vilja ha. Det är ju därför vi har hämtat quartz. Så vi kör på en sån också. Uh,
är det någon som skriver till mig. Nej, jag ska inte spela nu. Kycklingfarmen, jag tänker att vi drar oss in här någonstans. Vill ju inte heller riktigt ha den för nära, tänker jag. Den låter ju så in i bomben, den här jäkla kycklingen. Det är nog för nära egentligen, men det får vara så. Det blir skitbra. Behöver cleara lite space här bara. Som jag sagt tidigare, jag är inget proffs på det här spelet, utan jag kollar mycket YouTube och kikar lite hur man gör där och så vidare. Jag har haft spelet väldigt länge, jag har kollat väldigt mycket på YouTube på själva spelet och lärt mig en del så. Men jag har själv inte spelat så jättelänge. Hur länge har ni spelat det, ni som tittar? Det var jättehärliga kommentarer förra videon, så det är väldigt roligt att höra vad ni tycker och tänker och även sådär. Och som jag skrev i kommentarerna sist, så är det här en stängd server. Vi kan inte släppa in fler som vill vara med, för att servern håller på att krascha rätt mycket för tillfället, som ni ser är jag själv inne just nu. Så att vi måste avvakta med att släppa in folk, och sen när vi väl gör det så kommer våra Demons, Min och Goldfish och så vidare, våra sponsorer, mods och så vidare, de kommer tyvärr ha förtur. För att de då är någonting, så att säga, till oss. Det är ju alla ni som tittar med, givetvis. Ni är helt underbara allihopa, men vi kan inte släppa på hur många som helst. Det går inte, det går inte. Nu ska vi se hur jag har tänkt här. Vi ska försöka få till en liten kycklingfarm, som sagt. Och till en början så får vi springa på. I med den och den och inte den och ta där. Och sen behöver jag en till logg i alla fall. Så gör vi den till trä. Och så gör vi en låda. Vi börjar med en, det får räcka. Eller i och för sig, jag vill ju faktiskt ha lite plats. Om vi sätter den där kanske, då får vi nog ändå göra lite mer plats bakåt. Så, då har jag rensat lite plats så att vi kan få plats och bygga lite grann. Och om vi börjar med att sätta en sån där, sen ska vi ha en släv där. Sen tror jag att vi ska ha en dispenser som går på detta hållet. Sen ska vi ha en sån som går in där. Sen så tänker jag, fan vad stor den kommer bli alltså. Behöver ju en komperator. Och då behöver jag wood. Sen gör vi lite såna. Ja, comparator var det också, ja. Komperatoren. Tror vi klarar oss med en.
Och så har vi ju denna hoppern som vi tar en fel håll. Comparator in i den. In min observer. Hur blir det? Blir det så? Yes, stämmer väldigt bra det. Sen tror jag att jag har glömt en dispenser och lite glas, eller rätt mycket eventuellt. Jag börjar koka lite glas bara, eller behöver smälta lite glas, så kommer jag tillbaka. Så, då var jag tillbaka. Jag insåg däremot att jag inte hade något glas överhuvudtaget. Så att det var ganska kött, helt enkelt. Det vi gör istället är att vi bygger bara vidare. Vi ska se, nej, det blir fel. Så tror jag. Sen kommer vi ha redstone som går hela vägen in till ner där. Runt. Inte så, vi kör så istället. Update. Se om vi ska bara slänga in lite mer cobblestone. Det var ju det med. Vi gör så. Vi tar en stack till och gör så. Ursäkta mig. Nu ska vi se då. Om vi slänger ihop det så. Risken är ju att jag blockar redstonen här, va? Men det måste jag nog göra. Bara för att testa. Så. Och så. Och så. Då borde ju den borde ju sitta på fel plats. Så istället, tror jag. Den ska ju inte bryta, i så fall får jag ju sätta in en comparator, eller vad heter de? En repeater i så fall. Så det går in i blocket där, för vi måste ju täcka där, för där ska ju kycklingarna stå. Och även där. Se, vi skulle kunna gå ut en till ju egentligen bara. Om vi. Hopp. Hopp. Om vi gör så här istället. Slut på sån. Vi kör så istället. Det blir så himla fint. Nej, inte redstone torch. Nej, jag har en redstone kott. Klart man är det. Jag får se, det räcker kanske bara dit. Om vi testar. Det borde räcka, ja, men vi gör väl så här för att vara säkra. Sen behöver jag bara komma upp här lite mer. Så ska vi se.
Vi lägger kycklingen här. Pop. Vi stänger in dem helt och hållet bara för att vara säkra också. Slänger ni äggen där. Äggen kommer ut ur dispensen dit. När de gör det så upptäcker comparaten det. Skickar en redstone-signal runt hela vägen upp till denna. Där vi ska hämta lite lava. Hallå och välkommen tillbaka. Jag har en bra nyhet och en dålig nyhet. Den dåliga nyheten är att jag dog i Nether. Och den bra nyheten är ju att det gjorde väl inte supermycket i och med att jag inte hade supermycket på mig. Men sut ändå, får man väl säga. Så länge in dig där, så länge in där. Jag drar och hämtar ny lava bara, så är jag snart tillbaka. Så då var jag tillbaka här med lite lava som vi inte ska sätta där. Höll jag på att göra bort mig totalt. Där ska vi ha dig. Försvann ju, brände jag sönder redstonen. Jag hoppar in här. Det var det positiva med att göra den här nu är ju med tanke på att jag dog där i Nether. Så håller jag på att få slut på mat helt och hållet. Så håll tummarna för lite kycklingar nu. Men flytta på dig. Ja, det är klart du sticker. Jag tänkte inte på att man måste ha ett block till det. Däremot så finns det en massa kycklingar här uppe precis ovanför. Så att jag får väl ta mig en veva och se om jag hittar lite ägg där uppe. Så återigen tar jag och är tillbaka snart. Så då kör vi. Nu har jag hittat en hel del ägg. För att det finns en hel del hönor här ovanför. Och då kan du faktiskt ta och dra härifrån. Så testar vi igen. Oh, på en gång. Oh, jäklar, vilken flax. Så, får de ta och växa upp och må bra, hoppas jag. Så har vi de två sista kycklingarna i inventoriet där. Och rutten flesh har jag också. Vi får jobba med det vi har så länge. Det är dags för mig att säga hej då för denna gången. Vi hoppas att kycklingfarmen kommer att fungera någorlunda hyfsat i alla fall. Så som jag sa, kommentera gärna hur länge ni har spelat och kommentera ifall det är något ni tycker jag gör fel eller att som jag gör rätt helt enkelt. Om inte annat så får ni ha en helt underbar dag. Så tackar jag för mig. Ha det gott, hej!